Okej, ja. Ja, nu håller det verka bättre, ja. Ja. Vi kører bare jøkna strømmen. Ja. Ja. Men to, vi fer ut av strømmen nu, eisne. Så kan du bara se dere inn, se også til helt kjøtt. Du kan bara se dem om man nu, kanskje. Ja. Och det Sunche Abba här var det SOS fra alltså vi Abba spelar ju och ja och kanske Jo, takk for det, og velkommen til hendan her distan mittlen HP og Ebestrheim og i Steipa kappingene. Og gong som atla så vi til Jöknon Berg og Strøyme og i utvarspe nå. Det han fjord og sørste disteren og i fjordingsfinalen og i Steipa kappingene om Løkmansteipe. Og det så la jeg se at hinne tre linjer som jeg har vunnet seg videre NSOI, KOI og B36. Så det om det skal være HP eller Ebestrheimer. Og linjene som spiller til HP det Teitur Jesson, Daniel Paule Lervik, Jekvan Rove Davidsen, Sebastian Pinkel, Johan Trås Davidsen, Hejen Hansen, Levi Hansen, Trønder Jensen, Barstal Vartum, Simon Samuelsen og Arimor Olsen. Og det ser ut som her og flere, omkring som nødvendig spilleren til HB slash vi, og i det ser det ut til heldig kjøpenston. Og Ebestrheimer hever Trykva Askam i mål, hinner og Åtne Grunveit Olsen, Paul Grunveit Olsen, Rowe Olsen, Dan Uysøyle, Ragnar Danielsen, Rekve Eilstoft Nilsen, Brian Olsen, Arnar Dam, Johannes Hansen og Andras Olsen. Og jeg vil ikke blankt at her nekver spillere til Ebestrheimer som ikke kjenner, og tog for en god løtaren jeg kan finne der beina veien av Vøtland og sige hver. ja, man ser forholdsvis ungt vi til det. Altså Arnar sjåvanlig her. Danne Søyle kom fra AP, var AP i fjør, spiller inne. Og Regvi Eilstoft, centrala Mivøtland, så man vi Roa som lokaler. Och så Andras att vi mycket värre han är så spas näka grund vad det bara av isen haft några rönter men ja nu var det Ebestrheimer ju inte vi i bästa delen i fjör så det är nog länge sedan man har sett det. Ja. Men jag sa där så i distan mot Soren så och jag hade så klarat så väl faktiskt rymde orentligt ringomstöver alltså väveromstöver men nej det var fint ordentligt. Ja och nu nämnde jag att mittelandisen här i långkrävs ner några spelare har vi inte vi och där Angel Martin Bergwald till dömes och alla här Daniel Ellie Petersen helt inte vi i behöver och kvui där inte vi ta vidare chum
Og her det Johan Trost Davidsen, Johape, til Trond Jensen. Og vi til Jakman Rova Davidsen. Slipper Jackson ned høyre med inn. Flatt inn 4. Og Baltrum vil prika over mot malen. Og han måtte ferge mal. I halta var Roker av Fløten. Nej, Ari M. Olsen, ja. Ja, men vinner där bollen och det här skulle jag säga lägga passa väl på inte missa bollen. Alltså just att tre ingen chans här och här var en öjla vanta med stöva som så ända vill ha spark här. Bollen vill sparka den 4 och Ari Kim touchar sig fram och rönar för stora ån men räcker så nu kommer upp hotna spark några vi. Här kommer hotna spark. Och det händer så att jag ser lite igen och nämnt i en spelare jag vet jag har inte ner det. Ja, Roker, han sitter på botchen ja. Och utskiftingar från det som där spelade ju fåglar för jag vet inte om det är skier eller något annat där är pass eller man leder spelare som kanske inte blir inne släppa att röna sig till möjligt att 2 mån här då. Då jag tycker inte att man för ut och ska man säga under med det bestämmer vi behöver så fyllt lite är näkva brödiga hämtar och bestämma linan så där står det godligen var men att nästa är så rockar vi där här vad angsten i margin om att det är stable och färra spela för sjön möjligt kontra det men vi kommer väl köra runt om med 8 men det kan man väl säga att Happy är väl en rymliga grejer favoriter i hästen testen mot till förväntningarna så nu kommer så säga att det är fler som man vantar ganska våra profiler har blivit som inte är vi ja till sån annan show men framis alltid där skulle haft gott nog för till att kunna. Vet du någon gång hur sommartimespelaren inte kör vid det? Nej, jag vet inte, men nu kommer det här så öjla knappt ja, alltså ofta plejer man att spela sig 4 Luisen och Aron så visst är det ett land så man så undan att gita ganska men nu kommer det så öjla år så eller knappt ja kan man säga att ja, vi skulle se för ja, akkurat alltså man fick köra tid till att jag har sett hukt att Lee eller Nökron för bara nu Aron för teknikerna det går. Och ja, vi tar så med det här Sivanta Lee Beström. Jag såg ju bara 2 av vattnen som har Brian Olsen och Arnar Dam och tar var ganska inte faster men tar helt tar var ganska såna som kom in av och men så till enaste det är ganska Levi Hansen och Happe som platterar i Pjuita. Men så för att skata är det bunchen ja, så finna ut också när Arnbjörn Hansen med landa och Leif Niklasen. Ja, och tar så vill där vara skia till så det är som Arnbjörn har haft en länka skia så vad sägas. Ja. Och var ju Eisen Happy här till Fjöra och Eisen där var otroligt ganska extremt ohäppen vi. Ja, han spalt han var 2 sista Arne Happy men spalt forwardister räkna sköja. Och väl kan man säga att de största alla talenter vi det var 8 till skulle lucka vi alltså vi kan vara sloppen skia fröjer ska man som jag sina karriärer så det är väl till. Ja, det är pura visst ja. Och här var det Rekvi Ilstoff Nilsen. Och så där jag hade det Johannes Hansen här av vänstra backen. Eisen där runt där. Ja, sände bollen helt fram i hotne men här är ranchen. Vi lägger Novelstatter till att förvåra. Nu räknar här i Gondadelle. Och har på bollen ettla hever bollen kunde vi helt säga. Och tar spela ut i vänster så i vinnon till Sebastian Pinkel som har fått chans stått till Trond Jensen. Och Bartal Vardom. Ja, näka signer här att släppa sig över bollen och ta kasta in ett ordentligt skump på. Ja, han åt ju bara i där i att här. Ja, han kunde just det men så att det var räcker med in här och till öjla vikt eller stor antydning kommer förskott. Nu tog det en man på sig så skilte lärna. Att här på ro och räcker in i det centrala mivel ordla för fatter och som in här då till att få det här så var det en regional distrikt man kunde ha ju med det så framan undan va. Är det då bestämmer finns en rumna gå början och på landskapet inte ja, utväl mot Ronoshinkon och där bara så ihop för men få så en seger mot Soringen så står ganska bra det. Så det är väl nökte till och mål så time är väl till att hålla sig till EM-mål. Och vad spas där så inne. Ja, en bra så men samma så lite botten för vidare och I hållde till Levi som tar sig efter någon ända vi en hotnarspark. Ja. Nu har vi en RBA i bättre så fälts som vantar där och tar helt säkert i uppläggningen så säkert det var det att det skulle bollen ska fära kött från Mantelman och så att där får ganska tea värna som det cha bestämmer så det rocknar vi att det bestämmer sig till Gondadal och det är först och främst nollet där skulle halta. Ja, där finns ju väl vilja
Jag vet att här har sparken som väl för och han ska över och han är nästan i mål nu. Men han får inte mål, men här var Öjla nervi. Han är tvärskott att sökner bant in i måltegn, men inte vara målmästaren fick han. Ja, ett 5 för faktiskt, och han ständer upprätt ofta som en målman har linje till att läggas ner. Jordan det så får han in, men ett 5 för blev han simpelt bara standande som nöjer Jörskold i här Bayern i Madrid där Ronaldo ju läser och fall där, men att tar åt svar. Nej, jag kan alltså för när man har läggas ner och så sparkar det bara upp ett, men här ständer den bara för en och förvärst gör för vi en reflex vi armen någon här så. Men jag var vant att stöva, men nu Sverige inrättar att man har vägen att sparka in så det är till börja väl lovligt. Nej, jag ser att Habjarne har ganska varit priggar i sin devisen här att han får inte mål. Det är tos onkos nästan sövliga få mål där har just tar första distnar och tar inte mål finns ju utövatle än till tvärdister och Bayer har varit i målläser alltså 0-0 men hinväg kommer så fråga stå med att inte mål i färjköknen så då. Här kommer det Tottenham Spark som ligger väl och ta ändar vi att Habjarne får bollen ut ur Brosteinon. Och så en skott runt från Roa Olsen i Beström men han räcker inte målen. Nej, kunde kanske haft lagt han ner och finchar bättre omstör skott efter ofta där bollen kommer hoppande så har man tendens till att räcka in undran och så är det alltså hen över tennisvällen nästan. Men det är alltid att det börjar väl alltså har Bern självande Maria bollen och hinner stryas raster och finns så att Tottenham sparkar en synte tillfällen så kunde fått till där 4 månader men det blev switch. Men det ser ut att bli helt okej det. Här har självande allra helst ska vara vi ivlodan tar vi tar som kvar häver bollen alena. Men hinner så kanske större mot kontra och så tilltänkte det på stövnar. Ja, och tar färra och allopaisne sondalagsmän Ragnar Danielsen ska så spela bollen från sig ut i vänstra bord men här är Ranchen Villager Novel Statter. Så läs att här vill ha Björner som färra vid botten. Levi Hansen. Så det Barstal Vartom. Simon Samuelsen prickar han frassar till Pinkel. Som är kommit ur på 36 i HP. Snär danske spelaren. Sonur Frank Pinkel som spalt i landslinjen och Sundtøy. Och här är det Ari Olsen jo habe, så för Rekve Elstoft Nilsen är stav botten. Spelar sig av igen. Trønder Jensen räcker vid botten ut och borre. Han är ute till inkast till habe. Och Trønder teker inkastet själver till Simon Samuelsen. Simon sänder så botten fram och emot Brostein och Jebes Streime. Rekve Ferran startar näka. Miskaj så ägnar i halva. Botten för upp loft och kommer ner av igen. Går färran här, Hegen Hansen jo hape, men han kører en måtlagare om Kottl, og det blir fryspark til Ebestrheim. Spalder 90 minutter her i fyrre halvleitje, og i distan mittlen HP og Ebestrheim, og i fjordingsfinale diste og i kappingsning om Løkmansteipe, og her er ikke mål kom igjen. Fryspark til Ebestrheim av Mion Vøtle, og her sendte mestafaltje fram og inn og halvene, og fram i måte Brosteinon. Bollen kommer oman atter mot Miene, og her er det så 8. Grunveid Olsen som er første hånden, så slipper det inn i Brostein jo på bollen. Men her er så en velgelegare 4, og tar på så sendt bollen vel inn 4 atter, Ebestrheimer. Her er Levi Hansen ute i Bornon, for Fætrånen. Spiller bollen stått til Jekvan Roa, og Jekvan Roa i 2 minutter foran. Vi till att spela bollen fra sig, men till Ebestrheims spelare som får han. Och till Rowie Olsen så spelar han till en av Miverjumannen, och här är åter till målmannen, Tryggva Askam, och så blir det bollen spalt fram och Happy halvarna, men så blir det Bruksla 4 fryspark till Happy. Ja, Rengstöv Brian Olsen kommer ur Rengstöv och möter bollen och tar en så rött så inne, men det ska dömas då och startar ska man säga i Rengstöv så är vinka. Bjørne spelar bollen fram och i venstre sida. Här är det Frank Pinkel. Han är ju hatt tök vid en måtlagare, så det Danny Søyle helt igjen etter. Nujarinja. Som kommer ur Ape. Annars blir en av fjärsar upp från Lea. Ebestrheimer renner bra till köknen ner i venstre med igen. Får spalt bollen in i Brostein jo hape. Och bollen ändrar till Levi Hansen jo hape. Spelaren stått till Ari. Så det Trønder fram av mina till Frank. Här så Sebastian Pinkel Leitran.
Nej, det är smärst inte bestämmer alls inte. Ja, det är fint. Då man kunde vet när kom till hamnar vid bussen där kunde valta parkera bussen bara fram 6 minuter. Det är inte görst helt voice för en fotbollsist och att han har ett har trus så har jag bestämma läkaren Messi och har bjå av hinna den näst. Ja, och vem är en till Hein Askam, han känner Hape väl och vilja och han har ju valt Ivalest att spela beinleis. Inte att gräva sig ner. Nej, så jag är ju hoppas att vi så jag minns bara komma fram vi och 28 för vångspelaren och vad det är avlapp här och det är väl att tegen på man torrer och man vill vi och i distna så det är rätt öle på sig tegen på. Bestämmer över en kast. Några meter in i AB halvan högre med igen. Och här är en Habjar som har fått under bollen och en bestämmare som får högt under bollen och så ändrar han kör Rekva Ilstoff Nilsen. Och så är det Rowie Olsen spelar han ut i vänstersida Johannes Hansen. Och Reiner har sänt han framåt till Rekva men där kanske missfatta hur annan näka. Och bollen för ut av vattnet och det blir målspark till HP. 12 minuter farner 0-0 och i kontadelle mellan HP och MP Stream. Det är Johan Trost, Lisebarn HP, iverom till Barstal Vartom som är blivit faster myvärje samma vi honom. Och här bara leda bollen gänga syna mittlen så av vänstra backen där har vi Daniel Paula Lervik han spelade i isen senast men det är nog först och främst att Ari Mor Jonsson är han har kommit på banken i det men jag hade det var sjuka som får en att spela i Fogla för senast Krui med la influensa eller kvart och lukt och han är kanske inte nåberger ändla börja han sitter så åtta jag hade han stå listan i vart här som sitter som ägarmen. Ja. Men det är klart att han är Mr. Backer i samma stund som han är fullburger att spela. Ja, han är ju kanske inte ordentliga ska man säga nu. Ja, tar lite fram vi är bestämmer men har Björn Finke kommer alltid stående men nu är det bestämmer som är bollen och nej, ja, inte är alltså han var ju nere i Silkeborg och det väl alla som till högra banjon att han skulle få en karriär utomlands men skier som vi kanske nämnde ju Förra dess någon att det är väl ofta mer chauffören och så att där är det blir skatter och inte bara en enkel fiber men allvarlig skier så när Lucas kan nog har Björn nu för bollen och så blir det Sebastian Pinkel centrar där men Malmören är bestämmer kommer ut och han är läggas och få bollen och hålla någon tryck för Askam. Ja, utlejer från 60 då. Ja. Som skiljer först till halvt år allt ja. Det går så 6 hemlaga visst det eller om det nu är så att horror är skatter eller vad det är om man hur bruk för en man att så halvtid som jag skilt så att det rätt till att som Katlan hemma tror jag. Ja men tar här var ju goda runt av att bruka Malmö på 6:30 vi René Torka var ju i Ekvar. Ja. Tar Malmö men han kom ju från Allier på 6:30 men han körde just i med det nu. Eller en av dem första Ja, om som man säger han var fantastisk han var Toman han kunde ju hålla där bäst otroligt bjärskar och ärmen så nästan på kommando och fick några laster så han är så otroligt väl. Särskilt det mot Italien för att ta varann. Och den så inlåt då att det bara blev ett mål som italienska lige fick av Torsvödlen. Här är en utspelare som har Hegen Hansen ur Vujcinche en av de spelarna som vänjaren Sigfrid Clemsen har haft i Vujcinche. Men han var omgående helt faster. Nej. Ja, att det är linan. Nej, det är syndrom att komma liv. Jag minns inte man är bara kommer in eller 16 distrar eller stå i allt av hela där, ja. Som han inte blev inskifter. Men han var klar i omgående ordentligt att stabilisera sig. Nej, omgående nej. Ävnen är ju inte är så men han har ganska haft trubbelaga ganska vi har hållit sig nog väl i form ganska. Det är ganska manglar lösen ryck mot till ävnen är finns ganska och lite på sjur men det kan så vara det som ger att det väntar ju ganska. Andras Olsen till Rekva i Stoffnelsen och till Roa Olsen. Gånger väl kör i bestämmet här har spelat om man kallar spotten syna mittlen. Och är det här var bollen kanske Luganek som har Björn omtalar kanske inte Luganek men det vinner målen. Ja, men målen första 6 minuterna tar över har jag att det mesta men så jag när det ser ut att så han tar ut så är det en
Marianne Destra. Hoppas han var så en dubbelt möjlighet här ju annat till så det största som är ju. Ja, ta var reglerna när vi. Ja, ta var reglerna när vi, ja. Men alltså bestämma lägger tar helt inte så mycket så gott. Alltså till är ju mont till kvart du ganska rockna vi. Ja, det är nog så näker förrådsvis kan man säga. Nytt folk, ja. Så att så är det vana ganska sjöla stora men ja, helt lite över så fint ut så tajmat. Det är ju självande har väl favoriter och ja, ta like Lund Röner hopp så att varvada men hiven att alltså hinner helt över. 16 minuter farner för Rollagen. Och här är Jamal kommer 0-0 mellan Happy och EP Stream. NSUI og KUI og B36 er jo hine tre linjer som har spalt seg i halvfinalen her og i kappingsnum Løkmansteipe og Anna og Hesenbaum vil ta fjorda. Og til Levi, Johabe. Færbolten visser inn i Brostheim, men så är det här kvite. Bestämmarna är kvit och grön och i det. Det plattar jag vara blåer och svarter, men jag vet inte kvitar inte det här i det. Det kvita till den gamla lideren inte epe. Men till det kom då kvitt och svart också i det här. Så spalta där i handboll och var det ju Arsenal tror jag nästan. Arsenal ja eller det var bland ju också. Så jag håller resten var kvitt och svart. Men armen som kredister uppe i Öderhallen ta att. Ja. Ta det var ju han nog till spalta. Ja, jag vet inte vad det också Schumacher. Alltid tilltänkna stora spelare. Ja, det minns jag. Ja, jag vet. Näkter går ju. Ja. Här har vi nummer 20, Johannes Hansen. Och Rekvi Estof Nilsen ligger framme, helt där framme. Han kunde ta samma sida in i Laxöt till 11 om mästarheten som han vann i fjör, men han prioriterar fotbollen framom. Och Ebeströmer röner framvis. Brian Olsen, Rekve, Jakob Rowe. Frispark till Ebeström. Gåstöva. Och så kommer nummer 60 Andras till det stora med till väl med där sikt efter. Men alltså Ebeström lägger den hela väl finns ju Habjörn eller Eva står ju sin egen diktna och allt. Ja, absolut. Det blir ju Nekvin Charles att Habjörn spalt i kött och väl men så insvar att det så är hinner Lutcenter. Jag ska inte dra fältstången men alltså bara managern ju har kunde bent att vänjaren helt rätt här Angenevium kan veta för och han spärrar spelare till Disney men det kan för vissa sig vara en Eva som avgör till jag kan nog gott ser det gott frispark nästan från Roa Olsen som har på Malmören tighter nöjest att sätta knickvarna runt och just då på första innan. Hotna spark till Ebeström. Jag sen det blev så vill jag tighter och show control att men han kör på att säkra och vippa bollen bara. Och på simpelt här ja. Nej, en händelse är att nu vet jag inte om det spelar som skatter men alltså har ju finns kört för styrk vi två mot dansk spelaren tar sig inte så flott som bunch någon idé. Jag vet inte om det är en form för arrogans att det är nöjt att bruka alla spelarna och några andra att han som är spalt mest tar sig utanför den. Men ännu så inte mål kommer. Nej, helst det man vara skier det också också kan man men jag tycker helst jag säkert tror att halta det bara när man tänker fram vi han skulle vita bättre än några andra man spelar ju Ebeström stäbbakapinchen. Nej, det borde man inte nej. Hotna spark, jag hade Ebeströmer av mer hotna sparken HP här. Här kommer ett snärande väl in men har Björn ska la bollen ut. Och Brosteinon Ebeströmer får en åter en skott. Rowe Olsen. Inte längt fram mål. Nej, det svårt att vi att skott. Han är ett och jag när bollen hoppar kanske så när vi fick mer kontroll och rakte mer ner av bollen så helt andra. Alltså långt ner men är med på och kanske med så där. Annars vill jag att en tre utländska spelare är kommen i HP men han har ju inte finnit spela över på plats så där till en makedonare som heter Stankov alltid. Det är nog vi på alltid. Ja, det spelar i dansk kapins nu. Ja. Det var ju det väl att någon vändning och så där. Ja. Och annars är han framvis inte töker.
Nej, det är sin runda det. Fåglar för att det var Leisner en så gånger bo i ett arbetslöf. Men det är väl ganska för sent ut eller vad det är. Jag vet inte lite. Och FI bo om nu att det är Daniel Ellie Petersen är sjuker och Martin Bergvold är skapter. Ja. Så det har svinna. Ja, det var Fragrank. kunde också med. Ja, det är skalt om lät och säga man helt om man vinner dysten och så lät man ganska spelare som här var bruk för dystarvändning släppa spela men så hävde då alltid några trumfar av bunchen bara för det var som man har tryggt visst att nu inte skulle gå in till där man att lika ska från början va. Vi kunne nevna tar som sida bunchen och Hesbal Linon. Happy Hever Mattias Lamhauke här hjalt Mor Roger av Flotton Jespersen, hjalt Karlsson Joros, Adrian Justinsen, Ari Mor Jonsson och Paul Thomas Tam. Og Ebestreimer til Roe Zakariasen, Niklas Krusen, Touche Lofte, Jan A. Huarike, Arnbjørn Hansen, Leif Niklasen og Sjurur Jakobsen. Her trutcher ekkelig rønterspillere til Ebestreimer sida bunchen. Leif Arnbjørn nevnt Sjurur, han har jo Ja. opprunnet jo Runavik. Ja. Han er som kommer sin til Lars, ja. Ja, det er han, ja. Så har vi jo alle på. Her kommer skott, rønt. Et lysende skott fra Ari Mor Olsen. Hotnanspark til Haben. Malmaren leier seg ned og fikk hånden under bollen og ut til Hotnanspark. Habe spiller Åman etter i fyrre halvleggje. Og hever Hotnanspark under på 60 til just nå. Som Trønder Jensen er ferdig å takke. Og der kommer høgt inn 4. Og atter när vi är alltid annars det var en av de smarre mannen han kom högt upp vad ska det Ari Mor Olsen. Ja. Men här är det renna och så spelar där rennar man närmast öch och så spelar där åtta öch frukt och så kommer det med oss man ganska inte rockna vi är så öle tärska luften det är också smarre man kan stötta den ganska öle ja. Ofta är det så att man tar några gånger tvär trutchar ut hade där farlig och så visst att öle ofta är att så glömmer man akkurat som blev någon farlig. Inkast til Ebestreim, spalter og 23 minutter, altså fyrre halvleger halv igjen, og her framvis Ancho Malkommen, 0-0 mellom HP og Ebestreim. HP har vært nærre å få mal. Ikke nekk for malmøleger her til Disnon, men en helt større dopolter til HP. Men korten i etnæst ikke, og i 2 skott rundt om inn i maltegnen at få han i nettet til ferien. Rowie Olsen skal takke Fruspark til Ebestreime ute i venstre søye. Nekker meter inn i HP halvene. Sender han høgt fram i Brostein til HP. Han fyller langer inn i Brostein og oppadder langer inn. Og her stender så Jekman Rowe og kører bolten fram etter Vøtland. Og så det Sebastian Pinkel for bolten visser. Fotlare fer fram etter Vøtland, høyre med igjen. Og så bojer han senter å få folk fram vi. Og så fer han hatten av sparsk omvies en Ebestreims verjoleggere. Nu det så hinner med igen, men till framvis samma år som skjuter, Trønder Jensen. Nu har alltid det slide oj och klarna är center här gånda talent, här var center. Mest i erva och ta räkna i rätteliga från att alltid distribuera ju till nu. Nå sparska kremé ifrån. Och Etna switch och Habia skalla mot Malnon. Bolten för Udo Brosteinen. Ebestreimer för en fist. Habia rena vinnan atter. Daniel Paule. Så det Johan. Nej, här var det Daniel Paule. Så det var en annan som kom till Aren. Johan Trost. Så inte här långa spelare för att hit upp. Det var tulja. Ja, men man ger ofta att du lås ända när det hit upp då är det oifall och händer och så är det shoulderskift ut därför att man ska boja när lödgöraren spelar på heter så. Ger man ofta det man har spelare som flyttar sig synder runt och går så är det. Alltså det blir från noll och ifall och händer. Ja, Ebestreimer har bolten av Eknar i halven. Halvt att det är Paul Grundveit Olsen. Och tar får en inkast långre fram i Vattnon. Och till så teachen. Så ända då vi att ha bjärna få fätra bollen. Levi Hevran, staderna kan vi ska så Eknar i halven. Räcker ut i högre så igen.
Här är Brian Olsen i höllen och någon och det ända vi att han vinner han den här tvådisten för inkast på sjö. Ja, man tror det väl arbeta Brian det att ta att Levi vinner så här duellen här, men han hänger in att då och för så tackla bollen in i kroppen ja Levi och vinner så in och just ett inkast. Och Levi han älskar att Ari inte renner rätt så han släpper även av bollen och tyna att stanna bojas lunch att inte vara bli tacklad. Det är ganska center Örskimlager har Björn i begynnelsen att små Illnaidas kvar i en annan nu tog jag spalt kött i en halvan timme och där har bara skapat en möjlighet i dessnan. Så färdas där ju alla batter Ari till Pinkel men där räcker i shortlet och Varian Ebström kommer i mitten. Och så gör det Habjarner frispark till Ebström helt ut i vänstra söja. Ja, men det viskar som alltså Habjarn från första flöjt ja så skulle där ut och så skulle där trumla sig och rätt spelar ner men Ednaus inte och hinner ha Lucas som helt standard första löt ner gott nog nu nämnde fler för att vi visste två mål när dubbelchans där ute men det vet jag och så tar av ja där är de att ta chansen och till öljande har får inte ofta han kan veta för så heter det vi vad ska man säga han tar som anspänn kallar för det nu minns jag gång stark atlas. Nej. Det var ska man ju. Nej, i shortlet. Ja, det kommer man. Ja, så gamla nu. Ja, det är det. Men jag kan nu fortælla deg om tid at det skjer 20 minutter farner, og her er framvis 0-0 mellom HP og Ebström. Og han botten er Jan Trønte Jensen, så det er Hegen Hansen, etter Gjør Vinstrømeien, og her blir botten spalter første fyrir framme til Søymen Samuelsen inn på Stein, og så atter en gode chanser til HP, og det var Sebastian Pinkel som fikk han, men kanskje var han også knapper her, men han helt nok ikke han er i stund til å gjøre Anna, men han skjeit och Malmö Björgen. Ja, men han får inte alla så har Björn där spelar vi först för sig Alvin ner och ända vi att Pinkel färran serverar in från vänster och det är innan så ja men räcker han inte nog väl till för mitt att trycka så han är stroplagar i huvud men han är väl recepten jag har på till att spela kötta och tajta på till beinline så det så där akkurat det här som för när. Inkast av Mine Högremein till Ebström. Momentum Johannes. Det var italiensk momento till italiensk stadion. Så man gör initiativ eller också så kan du kalla det. Gagn ut av löten. Så. Det är det ja. Ja, men det är man ofta när sägs, vet. Du färdar några möjligheter och tar du inte av och vet. Så är det ofta när att rockar inte med hinna tant. Ja, det är ofta det mer så tätt för. Jag nämner bara München gör det Brospark möjliga lätt 8-2-0. Tackar substans ja och så blir det straffa i. Ja. Det är Lucas som kan sätta till Lucien Drillos. Det är vi pratar om nu. Ja. Alltså det är väl en elreklam. Det är mest område av öllon till era gagnöjda möjligheten. Ja. Det är allt snurr om alltså till som på en måte logiker för en kvann att skilja men det är en djup sannolikt ju ofta. Man ser det så ofta i att så heldur man men så kommer är chanser på den vägen men det är inte alltid att nej att det händer. Nej men alltså som hoppspelare kanske också då jag tycker att det också vi får fler chanser än där har haft och vet du. Så jag tycker att det tar fram ett spot host att det är kanske inte helt men du vet du. Det är inte kanske så är så einfalt som kanske det har det yngst. Ja, nu får det här lyckas med att runka och hatten Adam det som att säga tid får ju mål. Ja, akkurat. Det kan bli 0-0 och 0-0 och såna kan. Det då inte så mål. Nej. Så är det för Dwight. För nervöst det hela som kommer. Ja, så kan det bli också spännande och avhörsta så jag just när distance för att ta sig upp. Om har vi inte klarat att skåra mål men så vill att han kanske mer Örskimlager. Det är väl eisen till oj som det är att det är ju och ta vidare har väl eisen att det är så eller om det vill det lite så är det från ryttra vinner då det är till Ebström kommer upp i allt ner och det ska vara Ivliv och Habern har meldt ut att spela för mästerhet och ringa så för det Robert Plus så det ska väl vara Mondra Leon. Och det kan den så fyllt lite förstöra sin till plus det eka vi snär målen som nu. Ja. Det är inte få. Ja. En halv timme i färden och här är 0-0 mellan HP och Ebström. Och vad ska vi se om avskårar till så är Mial
Lugan är kurvicande som hemma och skorar hvis vi tälja hvis vi mäter efter västra och östra skulle någon. Lycka vi. Men hoppformar låg så skulle fylla skulden på först. Ja. Ja. Men det skulle säkert några mål konto. Det ganska mål skulle till först. Först mål så har skor inte om det. Han vet bättre än några andra till Krasner, men som halta vi HP och tar vi inte imponerar och en mål per det stå så slett inte vi inte kommer alltså. Så är det Ekman Rowe Davidsen som har bollen höger med lägger in 4 och här är Fletcher loften så tar vi Bruksla. Då. Fyra. Längst då. Jag också jag kan Rowe helt att vi backline och spelar 4 och så kan han inte för längst att. Men kan gå fram. Men jag bollen kan att han för backline så vill det. Ja, det var helt nere på backline så han kan. Ja, jag också längst upp. Ja, nämligen att han spelar bollen liksom återifrån. Så han har bollen ut. Ja, Ebestreimer spelar bollen ut där i venstre. Så ja, och här har vi Dan i Söyle. Vi är nog så är inte alltid här för alla. Snära så då, fotla fera om man efter. Så gör man nästa med Johannes Hansen in i Brostein Johape och så ända bollen hinner med och här är Anchen Ebestreimer med och har Björn för stäven. Simon Samuelsen. Här läcker räck Eilstoft Nilsen sen ner och Patron. Och han kommer att göra frispark här. Alltså det är excellent. Han får bein himmel lagt upp var han ligger ner och jäkar så in men nog säppen han stäpper. Ja, det är för Sean. Han var resten också härlig vid Barstal till just någon. Ja. I rom till Ekman Rowe. Så är det Johan Trost till Barstal. Och tar på alltså fram så i mitten. Jag var inte ilt vi att finna eller få färre allmängarna och finna möjligheter till att spela bollen ska man säga. Mittenchetna chip same. Ja, nu fick där bollen fram till Trent och han sänder han helt fram i Brostein till Ebestreimer men här är det Ebestreimer som färran. Men tar med sig ut av vattnet. Inkast Lape, Winströmejen, Simon Samuelsen, att till Barstalvarton. Så är det Trönder Jensen. Och Johan Trost, Lichebaren, Levi till Trönd, framåt till Ari till Hejen lägger Winströmejen till Daniel Paula Lervik allt igen. Så är det Simon Samuelsen, så lyfter han bollen fram Brostein, och här är det Pinkel, han skallar mot målen. Här finner vi så att all upp här har Björn Gossier heter bollen Kajrand Max Lanche. Ja, och här är att det som nämnde bant fram om det är klara att finna plats ska man säga fram efter vatten och Axel Löjbart mittbandet om och så genom Alarbar som spelar bollen återifrån till Mivadlar som lägger ut av vank så kommer inlägg så blir det bli farligt. Har Björn redan spelar show där nu och tar finna bättre än annan nu men här kommer så Åtne Grunwald Olsen i mitten, vinner bollen. Och så är det räck vid Eilstoft Nilsen, skavsending. Så för Sebastian Pinkel vid bollen. Och så var han Felter. Här för Guldkorst till Åttarantan. Nej, heter Rowe teker den här. Och att det var fina sort. Så vet du vad det är Ingrid Sonner Bar Olsen, är det så? Sonner? Nej, Batche. Ja, jag känner Ja, nej. Så över kan du. Nej. Det säger ganska. Med smalter. Ja. Ingrid, ja. Ja, vill jag gå Asian fotboll så vi snackar. We come over. Frispark till Hape Nakamitt och Ebestreim Salvene. Och Ebestreim Gemankar. Det är öjla långt ut utav också skåta. Ja, jag vet inte om Hape behöver skyttar som smäcker till härifrån. Ja, här ständigt volt, Trent ständigt volten och kanske det var en trillare till Trent som kanske skjuter, jag vet inte. Men jag vet inte, hej, för som var väckt natta för skåt, så jag fyllt slut. Ja. Ja, han färsar en galopp så han kan ska föra rena. Han skjuter väl men inte nå väl. När kommer han för det?
god kraft då. Öle går kraft, men det hade vi där snack om vi nämnde där så vi var för där som i luften ta. Till att få sig här heter dutjbolten och då ska en helt eventyrlig speciell sparteknik till och otroligt några timmar till att vänja sig vid det. Och så jag tänker de flesta som sparkar kanske det alltså här för bolten en beinarlinje bänt upp efter men vi nämnde ju så nås med en annan för att han var ju en mästare till akkurat så är sparken här. Ja. Han dodde. Han är ganska vant där sen det var det. Ja, det är 100% säker. Du fär inte för inte. Och det är bara så. Du må arbeta för det. Det är så enkelt som det. Du kan ha några vi födda gåvor till visst men men det här må stimuleras. Så det bestämmer att sända bollen in i Brostein Jobe. Här står Johan Trost. Bollen ändrar till Trønder Jensen som startar nära mitt och har i halvene. Vi gör det till Jekvan Roa. Och så är det efter Johan Trost. Nu är 36 minuter farner i fyrra halvledje och i Gondadelle. Och i det fjorda och sista fjordingsfinaldisten och i kappristen Lekmanstepe. Och här är Anche Malcolm igen. 0-0. Johan Trost till Jekvan Roa som kom fram vid här högre med in. Sitter fyra. Reker vid bollen. Hever en 8-4. Och till här Ari Mor Olsen sänder bollen väl i fyra. Men här är Anchen som är kommit och lagt in. Han landar också väl annars. Ja. Men Ari skulle nog vara här inne ju. Ja. Så jag i alla fall ska vara godsrent varma så vi har plockat överstöv. Vi har Pinkel och Levi vår på inne vi. Men hvis du också hade om här är inte några havvaxna män och Habelinon så jag vet inte om hade vattendal brukar du har Levi och Ari och Pinkel och så här Trønder och såna till inte stora män. Nej, det är roligt just det. Så är hvis vi hit jobb efter så är det här show han räcker väl upp efter resten. Så är man kanske. Så är det näka men det kanske inte kände för station i luftspel och så är Johan Trost och så till han så från vi till det var han och bara allt det samma. Där är switch från vi ut i ska man säga skipa i spel nu. Så det är nog inte här loftspelen han har bevinnits när. Inkast. Trønder. Reker vi bollen av mig. Och så en god sending fram i mitten här och Simon var färren men det gick inte upp alla gånger. Nej, men hade en väldigt god tanke att arbeta inför vänster så och så arbetar sig i mitten ska man säga med varandra boar och så det är harfund om att det Alvin sitter perfekt att man klarar öle du att han fick han alltså vi sen finns ju tamtan vissar och i den banan och så var det uppmåla. Men jag går runt på ska man chans här. Ja. Så för bestämmer att det är allop Brian Olsen. Rowe. Rekve. Ut i högra sidan. Så alltid det är en grundvärd som kom fram vi här och Ekviljan är vi här. Ekviljan är vi Malmö Jobe här var farligt då får inte bestämma och behöver bitcha upp i vänster så och så ända där vi den för dreja en halt över och det grundvärd som väl kommer från vänstra nej högra bak och så gav och får inte farligt inlägg här som blir en närdeström och så det känns så vinner där att han har försökt. Men det är så ganska helt manglar typ säg det akkurat det att kunna spela sig jucken och komma till en helt stor Malmö. Han vill ju ordleverera en men där var vi från vi och det ser ganska pent ut chatta med program men manglar ganska mera brotten och i alla just det. Ja, hotna spark till Ebestrheim. Från väster så in i här. Norra fyra. Så ska domaren han talar av två spelare som Brian Olsen är annar och Tanja Paller vi så kör in där. Där har Uvelas väldigt hotna tökon. Här kommer hotna spark högt in fyra. Och bollen kommer ner i måltagen och har bjärna få sätta han ut av vattnet. Inkast till Ebestrheim i halter Arnar. Nu skulle ha gäst. Ja, nu skulle ha gäst. Ja, jag hade en jack fram i här. Ja, akkurat. Han kastar för sig det. Ja. Jag vet inte kanske ska så länge. Hur heter det? Att det är Johannes. Johannes. Ja. Att Johannes så för minst back för mot. Och så landar där bollen in i måltagen så det han ner bort utanför och Johan Trost för han gjorde Brosteinon. Arnar åter till målmannen. 14 minuter farner. 5 minuter efter fyra halvlek och här är Angen avbändig om hur kan färra vidare ur hese kappingsne av hesen baunlinon. Fire Malmö överläggar och
2 jönlig. Og ja, så er det vinkl her i Hampebergene, og enten er det Ipstrøm-spillerne måtte slappe i kjøkkenen, og så er Fletcher oppe. Okej, ja. Det er en kivast i at Hein Askam er meira er bedre nøkter enn Sigfrid Klems og Rockny vi tar der ferdig til halvleik nummer 0. Barstal Vartom, leng sending fram etter venstre meien. Suimen tekker han i her. Men misser han. Ebestreimer fra Stevinon. Bolten vil sender fram etter vattnet, men her helt rangen vi, og så er det Happy etter. Jeg hadde ikke vi kunne si at heter han lukka god dister som disteren vi så mittelen på 36 ved Wojcink. Helt ikke. Nei, helt det. Alltså fyra lukka var sånn nok snakke chanser, ja. Men det är jag har alltid sett så galet. Det var Okej, gott alltid. okej. Vet du kanske på Maus och. Ja, ganska ett annat distrikt. I Sverige så jag tvär distrikt. Nej, alltid att det är full med så rymmer väl ontrillande. Så finns det lite ena lie skall väl vara bättre än hit, men det som är avvärst och just det är att hon är inte stor. Alltså utla kunna bli stor här det distriktet börjar ja. Men det vi annars ju ut alltså hoppläggaren här var ganska värre. Oj just ja. Hoppläggaren här var ganska värre. Ja, kom til flere, skal vi säga, malmödagare mot till Ipstrøm, men Simon Samuelsen, rekker vi bolten, vi er til Ari, han færger ikke. Røkker ikke etter honom. Ja, det kan være, jeg vet ikke om vi kunne si at, ja, jeg kan nå, en god sending fram etter en, spiller ikke Ipstrøm i Romavra Laser til Rowie Olsen, han slipper inn i brosten med bolten, men så er verden til å ha kommet på plass, og Alloppe helter Karstene fram. Her er det Rowie Olsen ut i høyre søyen. Hitt var ganske dan. Og vel en 4, og så er det Johan Trost. Han en krøster støve så klarer han å rota opp her. ja, men att det var ju väldigt Alloppe, så där är runt trust här i väldigt stöv i Ipstrøm, och där spelar sig ut och så sända det andra söjlas där, men hever inte så när kvar för och i skøyten så att han var runde från varje spelaren här och massa stäcka upp, men väl spalt ut från en trångt där väldigt stöv som det var ju här och ja, kommer det några rymliga farliga stöver. Men akkurat som manglar inte Ipstrøm mot hoppet. Där har vi inte ordentligt haft han möjligen än, men det har varit inlägg vi som är lika vi har blivit att till det helt stora, men det var det. Det ska vi har haft blir farligare. Ja, det är klart, ja. Det är klart. Men nej, men alltid tar gott det är överst. 2 minutter etter av vanlige lekt og her i 4 halvleikje. 0-0 mellom HP og Ipstrøm. Ipstrøm hever innkast og til fjerde. Johannes Hansen. Men bolten endar i HP med vergene. Barstal ferran. Daniel Paule. Og etter Barstal, vi er til Johan. Og fram av Mina til Trønt. Han karer natter beina veien til Johan Trost. Og så giver hun til Barstal. 12 oppbyggende spill til HP, men da gånger en løte er det hender noe mer enn at det kommer fram av Mina. Nå har vi der så bolten av Ipstrømsalvene. Suimen hever han. Sender han til Heien. Første fyr ut i båret, at til Heien. Nå er det sin drøm konstruksjon i spillene. Så er det nere vi hottene her til Ipstrøm. Jeg vet ikke om bolten vår være ute. Innkast til HP. Og til tidsen, Daniel Paul Lervik til Simon Samuelsen. Sender han inn i brostheien, og her var ikke god adress av han. Det har fortalt til lorterne at det strømmer det noen? Ja, det har vi kanskje ikke sagt så ofte, men ja, alltid kom så brottelig av her settene førsten, men vi sendte disten bæge og i Udvarpi og strømme, men tog ikke for å komme klokken 6. Så kommer vi nok etter at det tog ikke, men vi har disten og strømme i eisene, ja. Og som sagt, dette er den sørste distren av 4 i dag. Og henne tror jeg linje som er kommet i semifinalen eller halvfinalen til er altså NSOI og KUI oppe i 36. Og Ipstrøm tar jo venner at være nok så
nek på pjøyes nere Steba-campingen, men nu der ikke akkurat her som der heva vært, der kommet ur nastbeste deltene, og ikke etter at man råkner vi for å gjøre seg alt om som der platte. Men her til må så si at her Djeva har en skarpa gang, og enn alt og tølja sier noe om det verer HP etla Ebestremer som for å vinne hendet dysten. Vi skulle ha en vinnare. Ja. Trønder Jensen, Johabe, snärar väl utan seg, men om man missar bollen, får han kanskje atter, krigar han ut og bordet til Jekman Rowan. Så lytter han bollen, men räkar lykkes med bärkjenne målläggare, og så kommer bollen nyer, utan Frostein, Hegen skal skjota, og så det fyr som knallar han til, men bænt av malmannen. Og så det halvleger i Gondadelle. 0-0, Alex Trolley hever bruksla, og nok så jauner fyrre halvleger, her Hape hever haft vanta mer møvelegger enn Ebestremer, men hever ikke skapt nekvar store malmøvelegger. Ebestremer hever kanskje vært mer vi i spelen enn vi hadde råkna vi. Så sammen omtrykker hormoner ikke vært særlig store av linan, men Hape hever vært nærre at få mål enn Ebestremer. Men her 0-0, Jan, så vi må bare si til at de som kanskje råkna vi spenninger ikke for å være så grullig store i hesten, det positivt nytt, så her ikke avgjort den. Nei, helt avgjort ikke. Jeg bestemmer leggerne av stedet ikke øyla vel, og derfor er sikkert vel nøgter til halvdags nå, og kvilla seg utgjør seg klare til setten halvdag. Men som du nevner, store måneder ganske, eller Haberen har så skapt seg en tvær malmøvlegger og en dobbeltan, men jeg bestemmer leggerne har ikke kommet til en helt stor onker innlegg av verre som er rymlig farlig, og kunde bli en chans, men det manglar några det sista tringen än, men jag hade att här rutan ni var nöjda vi det som är för fram här i fyra. Ja, vi börjar spänt här till 17 halvlek, och som sagt, detta är det som ska avgöras. Ein av hinon 3 modisten för och det enda är jauner, och här vart vi nöjt att spela en halvan timme trät. Det kan ju hända om så är det att stövan är uppbrakt efter nästa 90 minuter, om det ständer 0-0 till 1-1 till kvart nu. Ständer av jaunen så ska spelas till en halvan timme trät och i första syfte. Till vinnare skulle tjåsast under ödlomstånd till skall och det vara grejt om det är annakvart Hape eller Ebestremer som blir fjärda lie och i semifinalen och i kappningsne om lagmanstepe. 0-0 nu kommer halva lei og i vanligere lektøy. Vi stekker av her og Gondadal i en løte, men vi atter tar han 17 halvleker byrjar, men tøyen til klokkan 6 i utvartenen, så vi kommer ikke at tro at det her for en teier og avgåsjer, men vi av strømmen om beina veien klokkan 6 og i 17 halvleker for i gongt. Takk for først.
Ja, og så vi atter i Gondadellen. Settene halvleker om at börja mittlen HP og Ebestreim. Og til 0-0. Og nok så spennende å vite hvordan om vi søtja hva kanskje vennerne har lagt dette av i halvleisen Johannes Tøy. Ja. 0-0 kanskje bedre for Henaskam og Ebestreim enn det for Sigfrid Clemsen og Happe. Ja, helt avgjør. Som Jokas Tøy jo Happe som de nevnte graferer her. Der favoritter til å vinne det til klart. Men jeg alltid at ja, først i halvdagen lykkes med Sinter svälter och tacklar jagna lite center så halt jag faktiskt att det är faktiskt mer än okej distra alltså hoppar som det nämnt nästan jag kanske haft några goda möjligheter if säger man manglar det sista den brotten här alltså sista trinch någon men vi väl vi annars spelmest och Arnar sände bollen fram i Brostein så haben men har Bjørn får bollen vi ser ut Brosteinon Trønter Jensen reker vi någon. Sänder han fram till Sebastian Pinkel. Trønter och Pinkel och Levi. Här igen. Men alltså det som ger det sen har ganska haft bollen sen mer att det är att ta i har på bollen så väljer Ebsen att hålla liksom att han ska man nästa träning och så börjar det väl spel här från har öjligt att du har haft också trubbel vi har spelat sig i jucknen varje parten cha Ebsen ja. Och det är så att man så att så fär har ju bollen ganska en hela halva så gott som gratis att spela sig fram alltså så kommer det ha bollen mer men vi får knappt göra den ordentligt om jag här har vi enkla runt för alla där och spalt kött ena för vi vinner så ena för mitt det var någon här där spela bollen först för sig aldrig går att komma till går runt mot målen det får gå inlägg och få ankra runt på skjut i isen. Ja. Nej, här vill färd Macron där. Det så jag vet. Det har lagt något snäck för ju. Och till fint. Nu blir väcker bättre resten där slide och solen kom fram att nu. Ja, kvällar solen. Ja, vinst till det pura frihet. Ja. Har vi ju frispark. Näka mitt och halven en chai Ebestreim. Och det var ganska Trønter Jensen som teker frisparken. Och här var det var Antras eller vad det var som fick skalla bollen ut ur Brosteinon. Habjørn här var natter Søymen till Sebastian Pinkel. Ja, Andra som sitter han. Ja, han trycker i loft. Ja. Smanörn. Ja. Och här så jag där strujas väl en spelare som Brian Olsen, han spelar sig igen. Ja, men jag hade vill se att det är generellt för ju som läggarna alltså att kanske bollfarlagen inte är alltså hur som kanske att han hoppar men är det riktigt att tälja otroligt näck och jag hade att det var struts otroligt väl att jag Disney till och i löten av der reisende finner ikke bolten at det feres vel så gjennom middel. Daniel Paule Lervik. Så det Ebestreimer etter. Arnardam. Stått til Paul Grunveit Olsen. Så det Rowie Olsen. Johannes Hansen. Så det räcker vi Estof Nilsen sätter han ett gör från Brosteinshopen. Akkurat hesa stövnar här, det tar goar men akkurat som att bollen kommer in så manglar ganska oja. Ganska att man renner bättre in i bollen och bojar vid den inränningen av Luidesen så bollen inte får boja atlar att man inte inne på alltså atlar av linje.
Det blir högre backer, Jekvan Robert Davidsen ska ta inkastet. Barstal var tom. Hegen till Johan. Alltså så jag nu att bestämma in att det kommer att mig väl att två främst är här så arbetar synte fram emot men inte lägga till det hur att trösta det men har valt det ser lösningar som fungerar otroligt väl här till. Trenter. Sebastian. Hegen. Jekvan Rowe. Småspel jo happe, enda nok gjennom målsparket. Ja. Men annars så tror vi alltid at Happe kanskje i større mån enn til dem som vi så på 60 for det sender bolten fra vergene og lengt fram. Ja. Leipa mina sender opp, men annars bygger der oppe først at det kommer. Det som virker best jobb i det, det er at det har spalt vi første først næste gang, altså aldri gang, tog det ikke ordentlig vel, og tvem føren, da kommer det faktisk til øyla gå støver at det. Ja. Det er nok så lengt om midtelen, så ikke at her er sekvensen her. Og det er ena som det er hvis man kan spela fram vid kjeti, altså til dem fra verden i jobb, ja, nien og en Alaber som spiller atterfra, og så kom åpningen når Bakka kommer fram vid, og hva det er, og Alaber kunne nevne atter om verden i så timene. Kanske vi uisolidade men till att det att det skulle det bestämma lägga här Rosford det att det är klar öle väl att bridge 4 så att det har vi finna kanske inte ser platsen till där fram att rätta i allgan att det kanske vara mer på tvärs ja mer kan ha kanske själv kan huxa sig jag tycker att här vet att man måste spela kött för att sånt det very part in charge jag bestämmer jag också bä om man så tar det så väljan Mian och ganska isnet där ser det att rotar spelarna och alla som är låta kan i välj spelarna. Ebestreimer Ragnar spelar sig fram i Brostan Johappen och så kommer det skott men han är husa hatt om. Ja, men koj inte det är där är inte klart så pass ut står Malmö i över så tar chans att komma skott till per pröva och på ja. På Atlanta då så kanske räka man ordentligt perfekt och så sitter den tröjan och så rätt Jopland luckily. Johan Trenter Sebastian Pinkel Levi så kommer Jekvan Rowe vi. Atra backlinna in 4. Bollen ändrar tja. Trente. Daniel Paule. Så blir det Suimen, men till Ebestreimer som färran. Paul Grundveit Olsen. Så vinner Barstal Loft disten här, Amine. Hegens lite bollen fram med Brostein till Ebestreimer. Och bollen ändrar tja. Levi utanför Brostein. Suimen Ferransson. Levi en renning fram vi. Nok snägg på tvårs, jag har inte snägg tempo samma spel någon. Så är det Suimen. Så innetter, Daniel Peter. Så går renning. Ja. Här kommer där. Ja, här kommer där attromvärden men nu är det så gott när Rengstorp men här kommer det så atter omvärden och det är konsten och det är det som är väldigt inte trouble jag hoppas att komma till eller flera av slukonstov. En var förra här kommer den komma och här så att en här är det som spelar tomt och får lagt bollen i backroom här latta för värden när köp Stremi och så är det väl har funnit Rengstorp här till Stremi. Sebastian Pinkel. Och här var Suimen färren, men Sundalagsmän i mittlen. Spelar bollen väl fram i alla upp. Brian Olsen hever han. Sänder han så fram efter till Dan och Söjlon för in i Brostein Johappe. Snajren om man vill läsa. Skjuter och skårar! Ebestreimer över Laxjota. 1-0 mot Johappe. Ja men fantastiskt mål här. Han Ivars man i Rengstöve det är han så inte linjevärden flatchen ner och han kommer in till vänstra benet Chasar och så lagt han in närmast och ja för mig var chock. Ser att det ser in men är det ju i för en självfylld då. Och först det ganska väldigt Malmö då så Ebestreimer och tar utnyttan så gott som man över kan. Så detta var ja. Ja. Pura avanta hever Ebestreia avanta efter förra laget skulle jag avanta det men nej men det är ju kapten men det är ju också i själva uppspelen här att där finner att det blir ut i högra backen innan mina och så vill en finna boll till center att rum Werner jobb här Dan blir
blev laser och jag så ända tog hitchi väl Linnevert han var nog själv om var det lite och Linnevert han det som anke och så träcker han in där synte skott så han i vänster och så där en kem tapp på mål här så är det vänstra benet lynar vänstra ben in närmast och tar dra chans att ta den bort. Och Ebestreimer heldur vinna bollen av Habjarnon för att ju alla upp Minströmöjen. Och man kommer in i Brostein och Happe och här som för nog ta med plan Malmar lägger sig och tar han. Ja, men alltså tas mer isen har varit akadis ner till det. Nu är det Tali som anken utan det lokala ganska rockna vi. Är det åtta? Ja. Och där är ju så kan man lära sig vad kan vi nu lite då. Ja. Ja, är det Ja, så det också som bäntrar att Happy Hever stora avbjörningar vi till alla spelen alltså att här får mål. Och ett kan vara nog mycket köpa strömme och så är det att Habjarn inte finner till att få han i kassan ena för att han har offensive noter. Och det är väl heldigt att Habjarn ska man säga Leo Vassa och i Malmö. Det är det heldigt att det har haft sina möjligheter men det är inte så lätt att det är en sån rikva man brukar flyga hänt fortälja där vi det är slett här då. 20 minuter för ner så Habjarn har gav att tog kan man säga att rakna vi. Men förra desten här kunde väl det att det var inte här som Einstein är öliga gott men fota är ganska ångat i ordentligen ja. Så spårningen om Habjarn är mäknat det. Johan Trost. Barstal, Johan Trost. Länge bolter. Och så fram. Och jag var roe han har så lukt han för efter Atlant som kommer som rennas kan efter. Men det är också fler hopplagar sända till Hedop och har lösen Mara Ferro i en allmäntligt att man får ut att lyckas som Lunta Lutsentra. Ja. Men så är spårningen kring kvart och alla uppsyn man har möjlighet att skifta ut i. Det är ganska tjojlande. Nej. Vilket tror jag att alla kan väl lätt komma från en batcha. Han visar på en back in ganska som spelar som en halv vankra eller vankback som man kallar för gamla. Ja, rattet här för Löt och Sven Leje bestämmer sig att ta rattet fram vi och här var man pura läser in i brösten han skjuter och så ja att det andra söjle här att det och Habjarn hittat in väl halta och side men han fortsätter han häsfererar nu vänster så och lägger vänstra på natt och vinkeln blir kanske oj så busker skjuter och så in det men alltså ja. Ja. Habjarn är inte kommer över Kjelsen än att han har episem Leje att vi en fralla kommer aldrig från den söjle väl uppspalt och väl ska man säga avgrätt av hon. Ja, detta här är i färja blev en ordentlig spännande tester som ingen hejer kanske vanta. Men sannolikt han att här är ett pura oimponerande kommer ur Sundalannon som efter gång till nu i förra halvlek isen har alla grundar våner att trycka på sin möjlighet och Habjarn är det rättliga vanta läser och i sån ätsöknon där han var ännu inte finns några mål i det och där har heller inte finns mål i flera av hinna det där spalt så det är också som bänder att det är krutir vått Chadamon och ett mål till Ebestreim kan förvisa sig vara nog så läs som spelar gånger av vatten nu och detta var en ordentlig stor mål till att öka till 2-0 kanske att han bästa mål som vi då ser Lancho i det någon omframt nu heter här förra mål som kom för det var 9 minuter farner då nu är det farner Fjörstan. Mint jag lite synder om alltså det uppspelet mint jag lite synder om målet men nu målet är blivit dans höjle laser och i höger så ju träst in till vänstra benet här är han i vänster så ja och borde ganska täckt in till högra benet men väl så att färra ska man säga bright och ja nu rätt fall så ja och till det bestämmer efter om man har backlinna en 4 kanske nacka attaleja och bollen för ja inte ut legal men nej till det bestämmer så sitter det nu till att ta oss om tar här var
tar trygg på att han tar få där ricka och tar av iveskott och har bjärner ekvilja fjolterstunkner och få det överhuvud inte att tänka samman. Och så rennar där och kvinnan har bjärner här och detta och nej det är liv som är för infattliga så jag till av vattnet. Ja, så i mån till allt det som skriver framan och som inte kan brukas till en skit lötne men ja, så man kan hålla i luften om man att hela isen men och ska jag hända. Nej, men alltså att normalt alltså så skulle man väl tro logiker för nästan en kvann att det så skulle väl stanna hobby av resten i hur så skulle finna en mål men det är inte väl så lätt. Det kan ska vara första mot att det på samma lägen kanske är nice men nu ändrar också det är högst. Ja, jag kan roa och Levi kommer in i Brosstein och så kommer variant bestäm i mitten tar rota upp och tar färra stäv i botten räcker i Stoff Nielsen Lische Bayern fotlare för och ska så spela bollen ut i höger ström men här kommer så Daniel Paule. För sent bollen fram till Simon Samuelsen. Han härjar då här vänster med släpper in i Brosstein och så snärar han fram vid en och till nästa och så skjuter han men här är motlagare 4 så är det Sebastian Pinkel vågaren och så är det Ari skjuter mot mål men vi ser ju nu. Men här är ett nice så har vi för första för nu kanske vi sätta några hålla att få ett sammanhang att ju alla vill. Ja, jag vet att orsaken till att ett nice det här så för det här det är samma läkaren är vi fram ju alla begåvar stöver räcker ska spela ut av högra vank men Elvin vill no nave och höger backar grundade färden och så vi skymspalter och laser ut ja vänstra vanche så har här och så färs så träckt in det till färskåta så vi blockerar så det är bollen ut från att det och så det skott som kommer från Arel går det där för så vi synar det. Men det är faktiskt en epistrema fejler som ger att ha kommer till alltså gå stöv nära. Det är som jag också utskifning och sånt. Ja, här är tvär utskiftningar jag har nu ja. Och Trutcher. No. Vad sa du Trutcher like? Trutcher ut. Ja, kör ut. Ja, för det här är Roker. Ja, nu ja, vi ska ta kartan för ut först. Han får lev. Ja, jag vet inte hur det dräcker och hur ut, jag vet inte om bara finna ut det. Där är för ice nu. Ja, Roger är flott Jespersen kommer in och Paul Dam, ja. Han kommer av vänstra där så nämnde jag annat. Det kan kanske vara att Albus vapen kommer av vänstra back och så kan han vara mer fram att rätta fram och skapa tabletterna och så Ari kommer så det här då så kommer Paul är kanske i mivern. Ja, för i mivern ja, akkurat Ari så jag så står Ari står till och jag väntar Paul för in där och så spelar vänstra backen men Ari kommer här och han har nega för och kan renna och kanske bära åter fram. Ja. Spännande så tjå om Happe klarar att svära attrius när det någon. Vi tar här var en halvan timme att GVO och därför inte smaka väl ju Happe levande under heller inte den klara få mål hemma vart mot en Lie som har spelat i näst bästa delning fjör. Där här var en upplagda möjlighet att komma i semifinal och i Stäbakapen och till här att Happe kanske sälja Svencher i Stäbakapen här till 20 brakta så de i kvardan så här. Men det är Bestreimer som ständer till att koppa Happe och idé men så inte till en goal efter en. Och så sagt, jag vill avvärsta vita hur så lägger för gånger här han halva timman och ett säkert att ska Happe komma tror jag så är det nog vi hopp på någon att han må arbeta här och tar må lägga mer för det. Oj. Här så jag den Iver Tentran en spelare som kom in men det är kanske signal här så ska till att till här vid det alltså. Ja. Men här var Paul Ekvili Harlier och han släpper han vid undan gol och kort så släpper han väl. Nej, det kan man inte. Nej. Jag hade det var Brian Olsen som fick en ordentlig centara. Och det tycks snacka fast John. Ja, det var exklusivt. Det var skott med kom flyma in där. Men ja, jag vet inte, nu är det ganska att det då så att det man agenter nu alltså. Har Björn. Ja. Tror jag att alltså det blir sämre haft faktiskt pointkontroll att alltså så igen mal sälja man har gått och att normalt heter faktiskt att det är fina möjligheter att det är så var malchit ja. Det var en fint mål ja. Ja, väl spalt alltså. Fina så. Tågan fixt vi hälen i och skåra vänstra benet ta han i sett batchen now. Brian Olsen är George hör hon till färre, han är hot natter. Kött vi skynker. Det har gått kött där nu, det var det. Ja, det är så ganska. Nej, jag vet. Nej, det var inte. Det har kött där nu. Ja, det är det bästa slag. Ja, frispark. Arnardam. Högt fram i Brosstein,
I bestämmer det här var netto Brian. Nej, Andras. Ja, Andras. Ja, han kör vidligt förra först det han är så krut hamnande stark i luften, ja. Ja. Här är han så bara tidigt gott fisk han ska komma in och ankra i ditchen här där. Ja, det är det. Ja, vi efter bollen. Så där Paul Mr. Man akkurat kommer in. Givet till en annan av de nu mannen, Rock. Och Hesen läcker att han har någon till tar hava öliga vilja och orska i sig sådana lagsmänner. Tar tevja sensationerna nu i det. Tjugo minuter för ner. Nästan här i 17:30. 1-0 till Ebestrheim mot Rabe. Och Happ spelar av i bollen av mine. Trønder Jensens räcker till en motläggare. Arnar. Rekve. Och fram till Ragnar Danielsen. Vojare. Rekve efter. Lite bollen fram i Brostein Happe. Och här är det om att få skott av bollen men så häver det är nu kör en Dan Sile målskytten. Alltså en fin sändning in till den här han ständer öliga läser med värjespelaren så hoppar färdigt 9 men är till väldigt för sig med längst över här. Och så efter. Ja, det är. Så efter gott kors till så för till 8 Grundveit Olsen i Ebestrheim för att vara och signa över tacklingen mot Simon Samuelsen. Ja, det är nog mer till att där komma och tackla lugga som 8 för att se att spelarna först varsåt då. Ja, det. Har vi hur frispark 2 meter in i Ebestrheims halvan mitt för den. Och det är så teacher. Tvårsändning från Paul helt över om till Jakob Rowan så tar han väl ner lite grann in i Brostein och kvar det här Pinkel färran ner där spelar han från sig till Trent Jensen. Trent lite grann högre med igen. Här Jakob Rowan kom fram vi hade någon men ja. Malmö färran. Ja, men det ser ut att Paul Thomas kom in kanske i mer spela med Simon Rattre och så häver han ett öliga gott vänsterbein till Elvingar så att han filmar sin ut vänster och så lägger han en tvärboll helt i rum och ligger millimeter precis till högra backen som kommer fram via. Så det är ganska en av tingen och som planer för att få färd ut att det är spela långt sändning som man får takt ska man se väldigt spel chip same sånt där så det är inte riktigt väl vi småspel, ja. Paul vid botten kommer fram av Myrna, spelar innetter till Barstal. Barstal till Johan. Vi är fram efter Hegen och bort till en motläggare halt jag. Ja. Så det är bestämmer att de tar med sig bollen där och all happen är. Och det som bestämmer lagen Eisen ger väl att vinna bollen så rönnar där på vägen vid första allring att se den spelare upp så att han kan spela bollen framåt så att det kommer färre ett sort måltal upp här. Men det som missar han så bollen och där så i linje. Paul en annan chans för sändning helt i runt här är väl så någon. Och det blir nog inkast in i main. 15 meter från backlinjen. Högra main under har vi just någon. Jakob Rowe ska kasta in. Och jag håller det Roker åter till Jakob Rowe. Och det blir nytt inkast. Tacklaver, bollen nytt inkast. Roker i bollen. Jakob Rowe in i Brostein. Kvar för han här. Ebestrheim ut ur Brostein vid bollen. Trønder Jensen ferran så igen till Paul. Paul att köra Myrne. Lite grann åter fram. Beinar går länka sändningar från Paul men Ebestrheims vänner tar Johannes Hansen eller vad det var så hade under bollen och åter till målmannen. Ja, och så blev det Sinter Myras truster upp sig man like Arne tog det tre Elvin kan lägga som blir öliga farligare. Häst för det kanske inte ut långt med Myra fram efter Mias när Sinter diagonalt så vill men och det är sånt ting som kunde spela en väldigt sånt att man väljer rännande och så blir det plus ångstan till hit. Myra stotta spel, ja. Kan virka som har en ganska större mån här var sett sig att spela nu så löt ner att han har inskiftningar. Ja, och Ebestrheim backar ganska Sinter där väljer vi alla mån ägnar halva på nu och ser men har Bjørn här och bollen ägnar halvan. Har Bjørn spelar fram vi snacksnägga på tvärs och nu kommer en lång sändning fram efter och men i loftspelen är det där vi Ivelotan som dagsmänner. Ja, alltså det här var Paul ute i högra och han vinner så något väldigt här ute och så kör vi Andras in i Miverin ja som där står som söker alltid bollen den första bollen här då. Så och har Bjørn renner sig framvis vid långt sändning gång. Trønder Jensen av mine. Så är det Paul till Barstal. Och Barstal till Trent. Räcker inte på bollen.
så bantlar motläggare. Och Ebestremer hever han så, Eknar i halve. Danne Søyle. De spelar väl samman, så för räcker vi att stäva botten, fotlar för och mina, ut i vänster söje. Nej, det var inte rätt. Vad nu? Det var längst va? Nej, det är att Danne Søyle som ligger till höger, han är innanför, men Erlings för ut till jag kan för ut till 20 så kör det där. Danne sen ganska här, och alltid han är klart. Rötte med, ja. Men jag får nog på det här, vinner där bollen och spela så en tunnel runt skolan och tävla folk i skolan och lägga det så så. Och så kallar det jöknen och är lycka vi att spela läst ut ju grabbar. Halvfjerds minutter farner her i Dystnon, og det vil si at det 20 minutter etter å spille til Ebestremer som er 8-1-0 mot HP. HP strøyast framvis for å få et mål i Dystnon, og det er nøyot skulle det gjøre seg nærkere våner om nærkere som helst. Annars er det på hente som være mann, men mål har det ikke finnes enn, og her hever verjan til Ebestremer finnes ikke temmer alt støvende, og tar sendt oss botten om man har mina. Johan Trost, Johape hever bolten, sender han lengt fra seg til Paul Dam, som er stater vinstremeien av Egnar halve vid bolten. Og sender han så i vromater til Johan. Og det er bare at her på er uteleggeren Johape som er i Egnar halve. Så er det Roker som fer han høyremeien innatter av Egnar halve. Og her har Bjørn i bolten etter sina midtlen. Paul fer helt ut i vinstresøye, så en lang sending fra honom i til Ebstremerne. Og her er det Paul Grunweit Olsen, efter en lang sending fra honom. Så er bollen ute. Haper hava nok så ilt vi at ordligarna melda seg av alvor inn i det stedet. Ja, det får ikke ordentlig fætra den. Det var løten her, Paul Thomas sier flere av sånne her lange sending, og gode sending som er mer framadrettet. Det virker kanskje at det kunne ganske seta verden av Kjepstrevium til trøst, men det her sier jeg var løtsynt. Och det var det rätt det kvar gånger fyra miljard örn och ha på spelarna. Alltså det rätt mentala kvar det är stövan akkurat löten ja. Det är absolut en distrikt där är favoriter och hemma har haft troplagar vi stäbba kapaciteten att spela sig till finaler i röver nu när kvar så här. Jag skulle se kvar huxa man ta alltså eller huxa man kanske för dig så därför bara köra av maskinen. Ja. Og tar få som sendt bolten fram etter høyremeien av Ebestreimshalvene, men her henter han ikke, utan til at verjan ikke Ebestreimen tek seg av bolten, og han vil lagt atter til målmannen. Og han legger så bolten ut etter høyremeien, og han sendt at så bolten fram etter bolten, og Iver og Hapi halvene, Barsdal ferdan, stått til Paul. Og han rekker Arnar til Ebestreimen. Det gjør det ikke, og lagt for seg selv Hapi Arnar, og nek mistøk eisene, at det grunnleggende slænen som Aurek var. Men det er han som finner bolten atter. Jekvan Rowe. Johan Trost. Vinstremeien til Paul. Og til lukka som hver er mine som vil ha bolten og bjøa seg til at finne på akkurat. Her kommer en sending fram til Rowe. Han skulle være en av den kreative spilleren til Japan. Så lytter han bolten høgt fram etter, men Nevleitjen er ikke her. No goer. Malmar som er ute for bolten, sender han til Rekva. Rekva fotlar fyrir fram, Ramien i her snøyder han habelægere, men Habjørn kommer å tro til Sebastian Pinkel, og så skjuter han bolten fram etter vøtlen, og en motlægere og henne ut, så det blir inkast. Inkast i tidsen, så spiller vi atter etter, og bolten er i mikringen nå, Trønter Jensen hever han, lytter han ut etter høyremeien, Jekvan Rowe, tykker han nyer her, spiller stått til Sebastian Pinkel, prigar han fram etter, jeg vet ikke om Jekvan Rowe nær han der, derfor å knypa. Nei, hun sier ikke. Nej, men tanken i spelen är går men alltså utförsel. Ja. Så nu ser det inte att snacka. Det är inte så smart att sitta. Det ska avgreja Elringen, hon förvanlig. Tanken går nog det taktiska där man huxar det rätt, men det Elringen fettler så är de och hör och förut av backlinjen. 16 minuter etter av snerdisnon, har bestendet til å være varspa ur Steva-kappinsene. Tog Ebestreimer finner ett mål, men HP hever heller ikke det finner noe mål. Spørningen er noe klare til at han sørste kvarteret. Og Ebestreimer har valgt noen, og tar legger han atter til målmannen.
Just nu. Ja, så har vi Drala Jana Kalanchen. Tryck vid Askam. HP fick inkast. Roker. Reker på bollen. Släpper fram vid en och så Monte da Lukas da spalt sig helt fram i brösttegn. Men Habjörner har man framvis. Johan Trost. Fyrdel straks högre med in. Ska så litta bollen upp på loft och fram. Oj. Så startet var kulorna ser man här och Ja, det var det. Ja, det hade varit kan man säga en boll som Andras 80 och han kommer in från Sweden. Andras ser han för kanske inte vars ja. Men jag ska hjälpa in ja. kvar var in. Andras och kvar. Kan det vara Pinkel han är nej Pinkel ständ bil. Nej, alltså vi bestämmer så andra samma han många vi alltså han är lika som krumtapper nu i världen här. Ja. Jag hoppas att lycka kan ta Ari. Ja, Ari är så gärna nämligen kör. Kanske är han. Tisnecker som kommer vara uppe och jag är väl av spel och han är kanske en av dem. Ja, han får. Nej, han får mycket att vara Ari, ja. Barsta, ja. Ja, som var barsta. Vad gör han här uppe? Det kan göra han här. Ja. Nej, det heter barsta. Andras hötte större än han. Marseillan, ja. Ja, det är. Jag ser också elev ja, alltså. Har vi en utskiftning nu, va? Står skifta alla. Det skiftar ju ut ja, det är Atchmek. Det är bestämt där här var gångsynar. Nu mot där uta böta hade ju någon gå kör. Men så spelar där en färre. Räcker för om man och tar ganska plats. När det kommer andra sin natt och så hoppar in med ja så där så allt. Så är det klart. Så är det får man här bara förstå. Ja, fint. Så är det extra det andra så ska heta fram att du hinner hem från Sweden i allt vad det så sitter klart Aschberg här. Ja. Bollen är där halven i Beströmen. Och tar få inkast här högre med. Här är det kvarter efter att spela. Beströmer och 8-1-0 mot Rabe. Malen sked Dan och Söyle Tulja och i 17 halvlek igen tar en kvart var det 9 minuter var för nu. Och jag hade inte vi kan se hur happy över att man kan chans i 17 halvlek över. Nej, jag alltid att det som är det var i förra. Där har vi inte ordentligt klara att helt ska säga något som helst. Pinka lite så botten på loft så med Samuelsen. Nej, han fick inte bollen av Valvisser så för han går. Nej, han dömde han brottspark. Ja. Hatta så för mer utlevererat öliga på ett brottspark. Ja, det må jag säga. Nu stannar långt väck men ja, jag vet inte men brottspark till HP men i mun är ju värda ekviliva samt. Ja, det är sitt samma att det är så men Samuelsen får en kottlar i helt ja. Okej. Ja, det sa, men så fyllde vi det så långt väck så men det sa inte särliga. Men det går rätt för det för nu är det är inte färdarna att det inte så vill säga det. Men jag hugde bara reaktion åt domar. Det domar finns den ofta offside. Det är också inte brottssport att stå man där. Det kan det vara lyckt till att det är Roker som ska skjuta. Som fältran och så skott i allt. 12 minuter efter att spela vanliga lägtøy. Är det chansen att happy att snudja sig in att distan? Ett-0 till Beström. Roger för till Bros. Och han skorar. Happy jaunar till 1-1. Ja, och Brosberg och Svigler säkert han helt flat. Han skjuter till syna vänster så är flat helt ut i synet och fick vi några möjligheter att ta där. Ja, hata mål som minternar. Ja, akkurat. Han ser det för att visa hos rattvist eller orattvist av det här Brosberg. Men dömt vär och skott i och han säger att och här är 1-1 och han bröt switchen nu. Ja, men spårningen är hos reaktionen så är på lägger ner nu. Har vi ju att hända i och hinner är det så att jag följer att det här var finns ett brottspark i mode så kanta sviga luchin och så för en utskjutning fram så. Ja, det måste vara extremer, ja. Det Arnar ska ut. Ja. Alltid isen i sista distet har varit det samma att det sitter Arnar ut. Det var ju en som hade touch i loftet så ska det. Ja. Jag vet inte om det skulle väl fyra Arnar är. Att det normalt tänkt ut gärna där men ska vi se mer runt i lägger nu då. Och det är inte en av de runt som kommer in. Kvarts Arnbjörn till life eller shooter.
tog jag loft, det är inte en som kommer ur AB. Det är inte ordentligt. Men det låter nog så arbetsligt. Ja, jag halt men minst inte han spelar såna goda dyster där. Ja, men Jons, det kan ju hända sig att hästen dyster ända jauner och så ska hålla stå fram i en halv timme tror jag. Visst inte vara skumt ja. Det var där kanske inte också. Nej. Onkel du ganska vara optimistisk så hästen dyster för inte långt än 15 minuter. Nej, men i minst det är ju säkert att det vet. Det kan ju väl vara att onkel chanser kommer att det är ju möjligt. Det är touch minuter efter en. 1-1. Mellan HP och EP Stream. Och EP Streamer har inkastat med inne högre med. Och där tar Paul Grunwald Olsen. Och Brian Olsen. Så för har Björn stäver någon Trenter och han pjäkar snacka lunch vid någon men han får frispark. Det som där är de säger man det lyckas med halta folk att det snattra och låt häsa stövna alltså oavsett nu andra vi bara det men det sa inte själv ut alltså till straffspark men det där man samlas att bana vägen och vara klar och bli av att ja det kan inte otroligt väl så att de annars så att ja och tar komma öliga väl jukt här och sända så bollen åter ut efter och i högre söje men här kom Paul Mittlen annars var 11 Chadamon som nu spelaren tog över Laser men bollen kom inte så långt. Men Ibstreamer är ju alla på jätter och tar sända bollen snärande väl in i bröstan jag har men här kommer Malmö ut och färran. Och det är Titor. Inte tog han här haft så grundligen att göra. Men han har kanske inte stor chans när tar vi målet kom. Det var ett ordentligt mål som tar finken. Ja, nej, jag var positiv till han själv vet Anders Höjle kommer laser in och gott inte spuskar en gång men alltså sent till vänster så. Det är att det bestämmer att bråda har spel här. Där. Oj. Här var Dalishi Barnjoppen, det var Johan Tross som ordentligen klippte en modläggare som var helt i jukten här. Det var misstag gott, men det var nog gott. Ja, det var gott. Men du hade jag var signer där. Jag var simpelthen signer, ja. Jag snackade om. Och jag alltid att han är väldigt rymliga laser vid hans lapp som man säger avskallar fram vid han här. Ja. Alltid han är roligt ju vilt så resten innan villagarna det här att missa bollarna här kommer en centig bite till en modläggare här och så händer det till och så betalar han priset. Det är inte något tryckt det hela. Får några fejler och i vanliga spelet. Här kommer bollen högt och väl fram i bröstningshoppet. Här Hansen högster. Så fluktar där mot målen men längt ut så inne. Ja, det kanske han kunde haft höja till nio och så finns det ett ordentligt skott på han här alltså. Ja. Lycka vi. Så renner Happy att få ett alla på länt här om man släpper jucknon här och till Pinkel vid bollen han höcker han. Oj, han är vi. Här var Happy när vi lägger sig åt. Ja, super. Sebastian Pinkel tog bollen ner, räk och så fint skott och här går Björgen Geisner. Ja, super Björgen. Vi einar i hand att det knallharst och han ska helt ner och svörna att få äta sig bollen där och så vippan och domstans att han har sparkat en super Björgen från Trikve här i Malmö och fint skott från Pinkel. Happy har haft någon spark. Roker halt igen. Ska skjuta. Högt och väl en fyra men tryck väl ofta och häver han. 6 minuter efter han spelar av vanligare lektoy 1-1 och i Gundadalen mellan HP och Ebestreim och Ebestreimer för och i all upp i botten går sändning här men här kommer Paul Dam akkurat in i mitten färran centran Amina och här är det så Pinkel som luncher han kunde bara lätta ganska högen finchan men det visste han inte han stod att han för nu är det Ebestreimer efter. Och där har var bollen och ägnar halven Paul Grunwald Olsen centran långt fram till Brian Olsen. Bollen inte vart dömt ute. Toucha loften in the brostan jag har på bollen. Stegar han spelar så åter till Brian och Brian är i höger med in litter han väl in 4 och så var bollen ska oj. Ja men alltså till Ebestreimer som hötter Habe. Ja super alv att nu åter det höger så Brian lägger in 4 och jag håller det Dannes Höjle som är bläkas fram om och för hettan håller med drama för målet men ja, alltså vi snackar ju om att här vi bestämmer lägga för att tackla så stövna som vi är vid brottspersoner så men det måste säga att här TV vill åka här till han är vi att tro jag är fullt rätt. Här är ju så fall när du fått. Och så längt fram. Höjla gå an moral karaktäristiskt alltid vi så tjatar man.
Och Orska Ja, ja, ja. ser det ju till. Det är inte Det är akkurat det här så att där är liksom samman om det här. Inte där stora stöttnar som kanske och andra har men fällskaperna det är ganska det här anten ber där lika som eller hevebord där här till att klart där är ju det nästa flyr för Modern Haveli som hever öjla stora tankar om sig själva på tammatan att alla FM eller Ravi om det och så fyllt Eisen har det väl några drömmar om Steva Cup ingenjörer men nej det är inte ver mondra stora och lilla budget man kan säga så. Nej, har vi nu alla på men få inte service på sjur och inte ner att här räcker inte för en annan och så gott kors till Aramor Jonsson. Jag vet inte Han bombar bollen i hörnan. Men det är väl kanske att Jaunwein är inte ordentligt. Det är väl inte ordentligt det här scenariot trygg vi att de flesta hopparna har drakna vi som är övat under det. Kunde vi gita att spänningsstiget så har spelaren är inte rätt inställd det. Alltså tar det teckna boll och då kör ordentligt fota så. Nej, akkurat. Det är nog här det ligger. Amy Clausen har ju varit från första bruksliga out och hade här vinna ut. Ja, alltså det är roligt kött att misstänks för tandvägen. Och då är det ofta ringt att man har ju upp oegentligt vis tendringen sker. Akkurat. Skulle vi se det är men öl ofta är det som spelar in. Och alltså att var sagt att vittar till vinnande det. Ja, akkurat. Så kan man trycka på det. Akkurat. Och självt man anker och vänjer är röna att det var Luisa Rein lampo men så är det ett annat där kanske att man nej, alltså det är bara några vänner ska säga ganska ett landa kvarter. Nu skulle jag inte ens minnas lätt det här mankla onkel spelare. Bara så nu dansk spelaren så har det två av dem är skatter. Ett la andra skatter och hinsjuker till av Lennon och det är så. Och så då har som ränner på ett alla belägg bollen kommer helt från Kjartan och Ari fäller bollen i nätet han ända i målen och här blev 2-1 till HP Arimor Jonsson har skorat Bayer målskytten i HP är nya spelare som var center av Atlen samman vi 1-3 för det löter så gärna. Så på tammata kunde vi se Sigfrid Clemmensen hever gamla rätt han sände trutcherspelare av Atlen efter att Ebestreimer läs 8 två av dem har skora. Ja, alltså gro men här tycker vi nog Ebestreimer lägger kunde erka sig alltid att den stöva att där skulle få från handen utan att bli särskilt farlig men rås till att Ari är här inne som det är farligt och färs trutcherlanda bollen och fär nästan grundvan inom striken här och nu ligger det inte upp här det så ögeliga svart ut och inte utgående mål. Ja, nu har vi skrivit upp här. Minns du när det här Brosparsi kom? Det var en touch mot rätt utav allt, ja. Ja, ganska synd Marie. Här ja. Ganska. Vi ser 8-4 då ganska. Det var rock. Ja, men detta var det kom på så onkel också väckna ända vänta ner. Att Ivar samt jag söker till ett center Ivar samt Brospark till hapen. Och här detta var resten så läs. Ja, alltså inte några vi dömer andra klävarskap i Ebestreimer. Ja, det kunde kanske ordna så stövna bättre än det gör det kanske, men alltså frivilligt det gör det inte. Så bara spårning om där är män för att komma och kanske och Björn har Björn Evatter att det är inte något så nej, nu är 2 minuter efter av andra like då. Det har inte lätt nu, Ebestreimer. Vi allt de flesta hade vant att detta blir långt like då. Men ja, alltså nu har de glömt det. Hur kommer de all här? Alltså knappt så var bara så var Ari ensam där inne i Brostein. Kommer en boll in här och här är bestämmer att söka till halvtid kanske skulle finnas avgrätt och stövna bättre bara väck vid bollen och röts någon men det är så men skallar han och så in och så fer han på Malman eller vägspelaren här och så det är men kommer upp att av benen lägger en gång han grunnar bollen faktiskt in han däckar som vi ser bollen faller rätt för Habelagaren han kunde ju alla möjliga ställen men nej det är ju inte nu är bara köra stä och satsa fram och kanske andras fram och så kanske mer långa sändning och höra bollen fast. Ja, det är komma fram, pitcha väl upp, spela ut efter minst så kommer in i Brostein happen, men här kommer Jackman Rowe Davis i mitten. Fätra bollen men här är en Maurus och Jevna Skarsbank och blue via jagstra bollen, lägger sig ner, vinner bollen i tacklingen. Så då han själver han självan Olsen sedan. Rowe Olsen bara Olsen skulle säga. Och så spelar där i Brom. Och 8 grundveit Olsen har inkast här höger med in. Brian Olsen 8 grundveit åter. Han får hotna sparkvante. Ett laver det snart touch han får bollen in i hotnon. Så sänder han bollen in
i Brostan Jabe. Och så där räcker vi. Är stoft. Rimmarskott. Hej han bara rakt innanför målramarna så sätter han. Att det var så knall. Och jag ska ha räkar en har av venon att det var ett knallhårt vinstra på en skott från 22 meter och han fer bank fram vi men har så rakt att ha på en venon så säger man få ett hotnarspark. Tighter hej inte finns ju fätter helst. Nej, han stod som nej. Skall vi så just såna fer en skotte som här så han rakt han öjliga väl men inte no bite. Eller han här kom kanske en i mitten. Nu för tojen av affären så får det sucha kvartar lägga trät men för först utskiftning skällt upp till vid utskiftning kom. Bestremer skiftar Karl där räcker ut. Tar han som Elishiberg och Montevera utjämnande målskytt här. Sjure Jakobsen kommer in. Så det var färgen ali. Ja. Det säger du det. Okej. Han kommer vackande in i sin erkända läge. Öjla gott eja och allt det där, men inte fair. Nej. Han letar Antras Bluvaliskipar alltid. Ja, jag vet inte vad jag ska hitta om där markerar kvart. 4 minuter väl lagt träd. Här kommer Hotnarspark högt inför det och han för ut. Det var målsparklapp. Här var det 4 tal som är gitt märker att 4 minuter är lagt träd. Ja. Ja, kvar var andra värld skiftar ut. För Brian Olsen ut där snä. Leif Niklasen här av Leif kom ja högra kant här. Ja. Kvar ju får sig ut. Ja. Alltså räckvidd stopp för han där. Jag vet inte Brian får ut där snä. Brian är Nej, ett landstad blev för spännande. Man klarar sig för vika. Det hände snäck. Ja. Så knappt det tvär utskiftningar och det var Montevera mål och hotna och allt det där. Det är och långt lagt och allt. Ja. Brian ser det där. Ja, akkurat. Ja, vi spelar Ivetoy här i Gontadalen nu. 4 minuter lagt att trätt. Han blir 8-2-1 mot Ebestreime, men för en löte så gärna var inte så bänt jag att detta skulle bli stövan. Ta var Ebestreime och 8-1-0. Och han blir här över att kalla vandalest i sättna hållet. Så det Sjure Jakobsen vinner bollen. Sänder han väl fra sig. Så för Ebestreime blir bollen Ivromina. Sänder han framåt Brostan Jabe. Och så det Roy Olsen och så sänder där Paul Grundveit sänder bollen in i Brostan Jabe. Tar på ner här. Habjörn sänder bollen ut ur Brostan. Och bollen för ut av vattnen här och Ebestreims halvene och tar kvika sig. Åttne tar så bollen och så var det Roy Olsen sänder han så. Och i vänster sida Johannes Hansen. Och så långt framåt där. Jag vet inte om det är hin Grundveit som här är. Och så in i Brostan Jabe. Så snärrar där väl attra backlinna. Flatten för det. Och bollen stöcker här och målvärden. Och fotlar det långt här. Att det var en sån returbolter och här la Tighter Jesson fläter i Leisonloftet. Han fick akkurat takt sig och i ytterlichene och fick han ut till Hotnarspark. Här är han inte avgjort den. Ebestreimer tar briljera och har HP under vägen tröste. Hotnarspark. Väl inför det målvärden. Han ska la bort på. Oj, så det andra så går det. Ja, men man och jag alltså. Stora chanser. Ja, Guldnatt och Johannes lägger upp vid närmaste stad och han får bant om men Björgen inte att hade bant och där bollen fel Hotnarspark. Ja, hon var öjlig. Ja, han så tror jag att nu var sloppet och HP att han har 2-1. Han ska trycka på matter. Här är på ett kvarjo mannen. Ja, jag vet inte ordentligt kvart färdig. Jag var sån här ägat och inte har varit förrän man har lagt oss. Jag kanske ska 2 efter locksåret. Men här är spännande det så där. Ja, och till få där en stöv en frysborsk eller ett land så kan det bli farligt. Det här har tydligt det. Ja. Oj, så efter så en tackling här så för det här igen neckgul kort. Ja. Rätt. Han har haft ett gott. Ja, nej, det är beinleis rätt. Han kommer för bojan, han kommer från Vienon och han bläkas och stämplar han lukar som att han innan öglaknotan här. Och här är det inte snack om. Här är det. Oj, just now. Ja, nu fick han kanske få mer night, men han kan tälja vi. Ja, och så för så nu öje kom ju grunterna här spelar om för Henters. Och tack kommer av tog att här säga att nu är det utvuster fär ut så där vi han stänger för han sitter här och brukar sin vid domaren och så slår han ut efter en öremodlagare och så blev därför är han alltså nu.
Ja, men kan nu var det Paul och Simon. Och Simon, och hej Simon ett. Nej. Nå. Paul. Han nej, jag hade inte Paul. Ja, ett rätt till nummer 3. Han heter Atne Kronveit Olsen. Paul han var eisen i Urakan, men det var... Kan vi säga att han får ett gult för att bruka sig och han har gult framan om det. Ja. Och Simon fick ett gult för att bruka sig, men han har ju inte annat. Nej. Och så åter ett rätt. Nu är det... Oj, Jesus. Det var det hin, Paul Kronveit Olsen. Nu räcker han eisen ut. Nej, det är förtablet alltså. Jag hade det. Nu domaren kanske blev näka knappar. Ja, men det är andra vad att säga vid domaren. Det ska inte. Han ska inte finnas ju kvar. Nej, det är det som är och vi brukar toja på att det är rätt ut att ska nej, det ja, under Jauna så skulle de spela om något man där mot touch eller vad det vet. Ja. Nej, det ta nu touch har bara något Ebeström spelare. De har missat sambandet från Highland och Tunkorna. Det är onkat det gott. Få kors för chaftas lite. Det är inte alltså det är bara skott nog. Nej, vi kunde kalla det orutinerat, oprofessionellt och allt det här, men så länge som vi är bara människor så gör det så som bättre är avgjort ofta nu. Och så är det Roker av Flöten Jespersen, och snutt han hela bantan här och han fer vid fotlar fer. Men han är inte renna att han vägen upp, men framåt till Simon Samuelsen, men nu fer han bara ut att dansa här vid hotna flatche. Vi får ta in Agenka. Det var inte bli hotna till Happy här. Men det var också tryck för 4 minuter nu, men det tog jag här över kort och allt möjligt. Ja, men under allt är ju alltså för inte för det goda ska säga. Drama. Ja, drama, ja. Hotna spark till Happen. Och här har varit tidda. Spelar bollen in efter till, jag vet inte, Pinkel alltid som ligger och lurar här. Snära sig då. Och vad händer? Så spelar han bollen ut till Simon, lite han högt upp. Han tycker vi 18 för mål och så är det gjort. Ja. Hape vann 2-1 och Ebeström i en underlig diste. En diste som Anchen har räknat vi. Så i verleisen tann Hape är nog så häpnar alltid att vinna den här disten. Hape spalt inte väl i hästner disten, var allt annat än samförande. Och Ebeström har alltid gått ju med av bollen. Det var alla saliga rascher och spalt i en fina fotboll och stod i en chatten för Habjarnar samman om tidsje och i snär dessnon. Och kom jag 8 vid en gåva mål som Danny Söylesche ta 9 minuter var förner. Och Happe var sett när hålla inte kommit där till Öjla lite. Alltså tar skapte nästan onkan mål möjliga. Och det som vände dessnon till något som händer ta en 11-12 minuter efter. Simon Samuelsen fer om kall in i bröststeinen och domaren sig brottspark. Han stövan kom på nästan onkan och vi skulle låta Ivan komma Simone och domare till gåar. Men i första omfärg huxa är att hatta inte för att vara bruksla för brottspark. Men det blev det så. Och Roger av Flöten Jespersen som var kommit in stått där han sätter bollen och svikaliga tryckte ner till lagt ut. Och så har jag räknat vi nu för det ända jauner och så blir det långt lagt och allt det där. Men 4 minuter för like-lock. Ta händer Eisne på en stöv här inte alltså till på spel. En bolter kommer fram mot Brostein Ebeström. Vi hade Simon för långt där vi hade någon och ända ner är knappt ständer Arre Mor Jonsson som var kommit in som stått där alltså hinmålskytten. Och han blev lugga som laser här inne och släpper in om och Marla med grulva bollen och nätet till 2-1. Så helt jag alla nu var Leicester Liot. Men Ebeström klarar att resa sig åter och Habjarn var häpnar att där kommer bort ur resten här vi inte mer ända samma till Ebeström var 2 och tror jag för helt när vi är få 2-2. Så det var inte standard vi det draknar vi. Nej, men är helt själv att Eisner från början nu att det var en fin vad så helt det. Du öl ofta är det att du fer ner landist och här man finns jag vidare från Per och Paul att det är nog stor Monalin och det kan bli bara en avgränsningsspårning men ta det som för gång och ta visar sig det är något helt annat än kanske som folk för det mesta har vi pratat om hur så här Janne så blir det blev avvärst och vi såg väl att Ebeström liksom spalade månader bättre än man kunde vänta och ja som du nämnde det är ju så likla stönar som ofta är i en dist ja och här är det vi heter brottspark här John det öla tro på så men det var inte något jag inte säger man bara att det är brottspark men det var inte en sån stöv att
ser ut som en kommer att han försöker och kanske färra Ludsen till nämmer han ganska riktigt. Jag vet inte om han skumpar det. Det såg jag ganska ja, vi må börja till akkurat. Och han stö eller och det var inte som bent att hoppa för att vinna sig in att i det. Det var inte bra spark som la i luften ja för. Nej, och det la helt inte att hoppa ordentligt skulle kunna komma in att i det tror jag att alltså möjligen där hade det var ju förlöst. Det är klart där mägna visst alltså att sånt det är very en ordentlig chip same i behöver och i Örnalaja. Och det la inte i luften att hopp skulle få fätrat i efter men för att här löt det kom på Janlagen så fylls lite så skulle man tro att det ganska sett ju men det klarar det faktiskt heller. Det bestämmer lägga var fullt så väl vid det ta och isen att nästa målet här flytta andras fram och alla och så kommer några fina bollar in i fältet och Tajdema ja, alltså nästan så det var något så ut som en heimsklassa bjärging han häver det här onkel skjuter bollen veck och rägar en jag bestämmer lägger bollen in i mål och överliga men tar det för akkurat bläkan ut och så kommer hotna sparken 4 och det alltid Johannes som löper upp och hettar bort om man för så där hade flera goda stöver attarna och konti av fjärna men så spårningen hade det jävna hur ser så sig och touch mot nudge det tar få ju två vanvits Reikostera. Ja, första 18 år där finns frispark och en man utvistarna. Och så blir det så fruktansvärt fjäs som man kan kalla det där. Och det enda vi hade fått tvär utvisningar. Alltså istället för att bruka tojna på att få ägare att frispark så flott fram, så brukar man tojna ska man säga, källa rationellt. Så det är sån kicksa men som sagt alltså i allt ja, och som påskadön så halvtid jag att Sean Hobb först av lampan men är att det halvtid bestämt för. Så jag då font är bestämt avrig och i mån till kanske kvart folk annars att vanta och spela till tojer väl. Kanske att sista tingen är eller mangla kanske en ordentlig brott men hiven att det får font mål och där får stått att han faktiskt att han får en chans samma med utan Sölja. Så att ja, där kunde vara ju Drömmarland i löten men så skulle det inte vara. Han kunde det akkurat samma, men inte var att urslutet blev så lätt som ganska folk flest hade vanta att Hape för att vinna. Men öll för att kunna se spänningen och drama i det fick och öll som var kommit hit och det hade ganska kött vanta så i som att var detta instilet att det blev så underhållande som det nu ena för blev. Det var ganska fruktande för att detta får att vara att han minst spännande distren men minnigen så det är först och främst bestämmer för att tacka att här var det så väl vi i sån här distren och spårningen reser ganska isen kvar här har vi Hape. Så vi fick ganska heller inte svärre idé om Hape är en outsider till landskapsvinsterna men här är två danska spelare som kommer som inte var vi i det och så är det sån här Stankov för den som ännu inte finns spela i Ordans så här satsningarna det som Hape gör för att styrka sig. Vi tar inte ungarna ut av nere av vattnet, så vi är inte spelande klagar på Hape. Nej, det är det inte. Och det måste ta in visa, men alltså jag så vill säga jag väntade vi och säga att nu manglar det Hape några läkare, men så också är bestämma läkare eller bestämma vi så också är Arnbjörn. Ja, Arnbjörn utanför, live för utanför. Ja, akkurat. Alltså spelare så times så sitter utanför. Ja, på andra måter kan man kanske säga att det hese by tension skulle det kanske lucka som uppfäst. Ja, vi är läkarna. Men det som är alltså det som mer då man näckbäst visst det är att det kommer att visst det är att ska man säga fäxt är bestämma liv inte sälja näck man runt om och klarar att spela upp i en av Morgan över Bedelin och i kapacitet det är det mest positiva vi har som destiner och torra spela fotboll och torra bjå va så att det är några ting som där skulle kanske få lagt att rätt men even att alltså vi stack kunde have had hookbostar hade det och evliv i kapacitet och vitande att några som spelar när det blir inte alltså det kan bli gott. Ja. Point så är hetta liot har sagt nu är grejt kvar ju fyra li är kommen och i halvfinalen och i kappingen om Lökmanstepe och det är bara ett ungefär och i fjärdsfinalen desnon och det är så alltså avgrejt det. Det blev så läs att NS och i var det första li som spalt sig i tar vunnit 3-2 och Felixlinor Sore efter 2-2 och det var så där enda distans som får ut i långta like to. Jag syns dra vanta kanske i här att Fedaxli klara i Jaunlek i Ronavik, men inte var att NSOI fick avgörande mål och i omdöstningen ett lag i långt lagtøyne.
Så gjør det stevavinnerne K og i Barst og i Foglafyr og tar vunnet 2-0 av UF. Og fyrir det her i Gundadale tar Etna ISP 36 av vinna 1-0 av Vikinge, og så stora stebalien sammen vi Ebestreimen ute i settene årene, ute av kappingsene, så bæger til store nutjo, eller til store stebalien i nutjartøy, kan vi se, det bæger ute. Og det ble altså Hape som ble til 4 lige. 2 lige Havn, og 1 ur Østerøtene, og 1 ur Nordøtjøn, det som etter i kappingsene om Løgmann Steipe og en av første døvnen blir nok lodakast om hvordan spela skal i halvfinalen, og så blir spalt i mai halvtid i halvfinalen, og kanskje endestrerer i juni, nå minnes det ikke, reilig. Vi gjevast nå, og takka for okkon. Vi tar vært av strøyme og i utvarspe, og vi hessen til nån. Og her en sending av skronne som skulle være kommet for løtes og gjerne, så hun må boja til nå. Hans Erik Danielsen filmar og i Burnon så då efter Sonne Merstein og Johan Jakobsen. Tack för det, Håkon.